Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg då i kvällens andra lopp. Bra start från nummer 4 Falco Mahavi som tar ledningen följd av ett sex chip. Sedan 3 Coconut Tree. Via tredje spår nummer 2 Strong and the Rest. Som nu finns först i andra spår. Då nummer 3 Coconut Tree har gått ner som trea på innern. Längre ner har vi som femte häst nummer 8 Musho finns på innerspår. Har utvändigt om sig nummer 10 Terran Westwood. I klar ledning ur den första svängen nummer 4 Falco Mahavi som närmar sig första 500 metrarna följd där bakom av ett 6 chip. 500 på 15,0. Först i andra spår nummer 2 Strong and the Rest. Sedan följer nummer 3 Coconut Tree som fjärde häst placerad i tredje invändigt i fjärde invändigt 8 Musho har utvändigt om sig 10 Terran Westwood. Längre ner har vi i andra spår 11 Sean Valjean, där bakom 13 MT Heaven Stream favoriten. Strax upp till 1000 meters passeringen med nummer 4 Falco Mahavi i ledningen som varvar på 16,0. Går strax ut på slutrundan med 2 Strong and the Rest utvändigt i rygg på ledaren 1-6 Chip, andra utvändigt 10 Terran Westwood, tredje invändigt 3 Coconut Tree, tredje 2 utvändigt nu nummer 11 Sean Valjean. Då avancerar nummer 13 MT Heaven Stream via tredje spår ifrån kön. Och dock långt fram till de där framme där nummer 4 Falco Mahavi har ett par längders ledning ut på den sista bort till långsidan. Ut till attack i tredje spår nu också nummer 11 Sean Valjean som leder tåget där ute i spåren. Samtidigt som 4 Falco Mahavi passerar 1500 meter på kilometertiden 16,5. Nummer 4 Falco Mahavi ledningen in i slutsvängen fram där bakom på innerspår nummer 1 6 Chip. Vi har sedan i andra spår 2 Strong and the Rest. Fortsatt i tredje spår 11 Sean Valjean. Med som tvåa i tredje spår favoriten 13 MT Heaven Stream. Alltjämt en klar ledning för nummer 4 Falco Mahavi som nu kommer in för upplopp. Via fjärde spår avancerar då 13 MT Heaven Stream. 4 Falco Mahavi har mindre än 200 meter kvar. Här kommer längre ut nummer 13 MT Heaven Stream. Nummer 12. Will Go finns också mellan hästar. Det står mellan Will Go och MT Heaven Stream. Knappt grepp för Will Go som vinner. Thank you.
Resultat, lopp 2. Brisus Monteryttas serie 2016, omgång 4. Här segrade nummer 12, Will Go, Henriette Bye. Gällande platserna bakom ber vi att få återkomma. Men segraren är alltså klar preliminärt då, nummer 12, Will Go, Henriette Bye. Will Go är uppfödd av Stig och Elsie Alfredsson, ägd av Henriette Bye Norge, som också tränar och red. Och vi hälsar Henriette och Will Go hjärtligt välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Iförd precis dina kläder kommer Henriette Bye från Tönsberg med hemmabana Jarlsberg, om jag är korrekt underrättad. Springande upp i vinnarcirkeln för att ta emot pris från Micke Fagerberg från Brisi. Vad säger du om det här loppet, Micke? Ja, det var ju spännande till slut. Det var en tajt slutstrid här mellan två norskor. Det gillar vi. Ja, nu ska vi ta emot priser här från Micke Fagerberg som är Brisis representant. Gratulerar. Tusen tack. Vad har du gjort med Will Go? Han har tagit 5 segrar och de 4 som han tagit på slutet är i raden. Det är liksom ditt jobb. Ja, han har varit väldigt flink på oss. Ja. Vi har tränat mycket i vinter och ser ut som vi har fått utdelning på den. Kan du berätta lite mer om vad ni har gjort? Ridetränt, skogsturer, galoppintervaller i backer. Lite sådana ting. Har man känt på honom att han har blivit mycket bättre? För han är ju ändå 10 år. Det är en rätt så respektabel ålder för en travhäst. Ja, jag syns han har satt sig mer i kroppen och utvecklat en del nya muskler. Och det ser ut som det är lite att gå på ända. Varför tror du han passar så bra just Monté? Jag tror han frir sig bättre för han har väldigt svårt baksteg. Och han har också slått upp i sylken många gånger. Om du får berätta lite om dig själv, vem är Henriette Bye? Jag kommer från Norge och rir nog Monté-löp där. Gör du det på heltid eller har du ett vanligt jobb? Jag har fulltidsjobb med något helt annat. Och vad är det för något? Revision. Ekonomi? Ekonomi, ja. Stämmer det. Och då är det bra att åka till Sverige för då är det lite mer siffror man tävlar om i Norge. Ja, det var det idag i hvert fall. Vad hade du för känsla under loppet? Hur löste det sig, tycker du? Det löste sig väldigt fint för vi fick öppningar där och satt väl egentligen lite fast in mot upploppet där och så öppnade vi en möjlighet och tog den och då gick den på, så det var bra. Kände du att du var först med mållinjen? Jag vet han är väldigt tuff vid upploppet och han fighter det han kan, så ja, jag syns det verkar sånt. Har du något stort mål med Will Go? När han är så väldigt bra, han är ju sin livs bästa form. Ska du starta en vanlig Monté-lopp eller finns det något litet större lopp man kanske sneglar på där hemma i Norge? Det är inte något akkurat nå som jag ser, har sett ut, men vi får se bulletin och se om det är något mer större lopp för han. Stort grattis i alla fall. Tusen hjärtligt. Henriette Bye gör ett fantastiskt jobb med Will Go som radar upp segrarna och den vinner även Brisis Monté-serie här på Åby den fjärde omgången. Så har vi den preliminära ordningsföljden klar här i lopp 2. Segrade gjorde då nummer 12 Will Go, Henriette Bye. Preliminär 2, nummer 13 MT Heaven Stream, Siv Emily Lövold och 3 blev nummer 4 Falco Mahavi, Linda M. Eriksson. Preliminär ordningsföljd 12, 13, 4. Och som vanligt så ska segrarinnan Henriette Bye väga ut nere på stallbacken innan vi kommer med den definitiva ordningsföljden. Här kommer då segerflering lopp 2 Brisis Monteryttas serie 2016 omgång 4. Nummer 12 Will Go, tränad och riden av Henriette Bye.